Jo då, det är helt okej. Vad sa du? Ja, så är det. Ibland är livet tufft. Håll bara, Agge! Håll bara! Ja, men vi kan! Kalle fin! Inåt! Redo! Mycket bra! Vänta! Höger! Höger! Skriva en bok. I den andra matchminuten så tar BK Norrtälje ledningen med 1-0 genom nummer 21 Edon Shabanai. Men hämtar vi Agge City då? Ska vi ha den? Kom igen! Nu har vi den! Och refocus! Kom igen! Kom igen nu Hassan! Nu kör vi den! Dit! Och så kör vi! Hela vägen! Stabbare! Inte avvakta! Kom igen! Var dit! Dit! Det går för långsamt! Rokotor! Marginalen drabbar. Kontakt med Gabbe. Ännu mera! Det är för högt upp! Redo! Det är stängt! Stopp det! Och tryck ännu mer, kom! Bra! Kom igen, Erik! Stå här! Gäller!
Hitta in i nästa ficka. Kom igen. Passa. Och så kör vi. Kommer du? Och mer rörelse. Och snabbare. Snabbare. Ja. Ja, det är bra. Ja, Simon. Bra Erik, våga! Hassan! Härligt Eda! Kör! Hassan, du har för högt utgångsläge! Kom nu, fyll på Jalle, fyll på! Fyll på Max! Kom ut! Ge dig chansen! Bra! Kom igen. Ta fram den! Kom jobbet! Alldeles för högt utgångsläge! Jabbe! Jacke! Se till att Hassan kommer ner med er! Vi ska hålla till och igen! Det är bra! Det är bra! Hassan! Hej! Hassan! Stopp! Hej! Hej! Hassan! Hassan! Jobbet Axel! Du hinner några steg! Vi håller upp! Ja, Jakob. Ja. Ja, Jakob. Ja, Jakob. Rulle! Rulle! Hej, Rulle! Hej, Rulle! Fortsätt med den in, fortsätt den! Kommer den! Bra boll! Kom igen in då! En mot den! En mot den! Hjälp! Ja, det är då! Det är då! Hej! Alldeles för kladdig är Hassan! Kom igen nu! Nej, vi kan inte ha två som går! Hej! Hassan, gå ner! Mycket närmare! Kan vi se till att få triangeln där? Ännu längre ner! Ännu längre ner! Kom ner! Du ska ha det så här. Fortsätt. Bra. Det är vårt. Jabbe, ta tag i honom nu. Hej. Hej, fint. Vänta. Diagonalen. Ja, honom. Andreas. Ja, Jalle! Nej, nu! Höger! Hassan! Sätt! Är det något problem eller? Kom igen, vänt! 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 Hej! Är du skadad eller? Nej! Kalle! Byt med Hassan! Kör! Kör! Hej! Du då? Kolla Maxen! Bra Simon! Det är bra gubben! Där. Vi ska bara sätta den.
Hej! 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 Bra, kör! Kom igen, Fred! Det är bra! Bra rött! Starka! Kip! Bra löpning, Anis! Mycket bra! Vi känner igen! Hit! Vänta på ner! Ta upp på ner! Ha den! Ha den! Bra, Aron! Hit! Och den har vi! Kör vi om igen. Tight, tight, tight! Attish, attish! Nära! I den 14:e matchminuten så kvitterar Vikbyholm till 1-1 på straff genom nummer 6, Max Sjölander. Mattias, ta ner farten på kontakt först. Ta ner farten, ingenting annat. Ivar! Kopplar vi på? Det är inte offside, skärp er!
Det är bra tankar, Andreas.
Lena! Domaren!25:e matchminuten så tar Vigby Holm ledningen med 2-1 genom nummer 16 André Eliasson. Håll in i gubbar! Håll vänster i åter! Håll vänster!
stiga, det är en touch här. Ja, Andrea, hej, ja! Lukas, nu måste du slå upp bollen i luften! Inte på backen! Jonte och Higgs, om vi ska gå på bollen, så måste vi vara där! Och kom in i mellan!
där fick jag bättre. Låt första rörelsen gå. Kom igen, den har du. Matchminuten som en varning på nummer 21 till BK Norrtälje, Edon Chabanaj. Stoppa dem!
rörelse före! En rörelse innan! Bort rytan då Petter! Bort rytan! Hassan! Rörelse före istället! Rörelse före! Det är bra! Det är bra ändå Kalle! Mycket bra Fred, då måste vi hela tiden.
Så är det slut på den första halvleken. Vi har Vigbeholm med ledning med två mål.